Uppgift nummer 14. I koordinatsystemet är grafen till en funktion utritad. Bestäm med hjälp av grafen för vilka värden på x-olikheten y är större än eller lika med 2 gäller. Så om jag tittar på y är lika med 2, där är det. Så jag kan använda den. Så den som jag pratar om nu är den här området. Så. Som ni ser nu, det handlar om från den punkten till den punkten, där punkten. Och det är för mycket nu. Okej. Så, från den punkten, ungefär, ja, vad blir det? 0,5. Så x är större eller lika med 0,5. Och sen, åh, inte 0,5 i alla fall. 0,3, 1, 2, 3, inte 3,2. Där är det 3,3. Nej, oj. Men mindre eller lika med 3,3. Skulle jag ha skrivit.